frukt och grönsaker. Det är gott, det är nyttigt, det är roligt att måla av och det är perfekt för lite mental träning. Försök ta någonting så det blir svårt för mig att se en grej, inte två. Jag har busat med mig, tror jag. Jaha, du vill gardera det måste jag gå någonstans. Ja, ja, ja. Precis. Då ska vi se. Uppgiften är att du väljer ut någonting härifrån. En frukt eller en grönsak, vad som helst. Det kan vara en jordgubbe eller en böna eller en paprika, vad som helst. Och jag ska inte se, så att vänta tills jag har gått och ställt mig där borta. Det är klart. Nu får du jobba hårt, Erik. Ja, men du har ju varit här. Det är inget snack om det. Frågan är var du har varit här. Jag vet inte. Vad är det du har stört här? Det är någonting du har stört här. Jag har inte varit där. Det här var betydligt svårare. Det här var bra. Det sa jag till dig. Ja. Du har tagit härifrån. Vad menar du att du har tagit därifrån? Vindruvor. Vad heter den nu? Du har ju tagit ett salladshuvud. En gul paprika. Du har en gul paprika. Ska vi se vad påsen säger. Är du klar? Ja. Du har rätt i en vindruva. Tror du han kollar på frukten och gissar vad det är? Det var inte lätt för honom att snacka. Det var svårt. Men han var duktig. Ja, med turen skrätt. Ja,